cool writers. Original book 1984. But there have probably been more dramas since then. Is the other one? It's Royce who looked off. Epic 4 indicator 1 and E on the same time. Har du på att börja filmen? Har du börjat filma den andra? Ja. Har du filmat den andra nu? Ja, jag vet inte om det är skit. Jag var en av de sätta för arbetare. In this hospital in Helsinki. Original book 1984 by Juna. Modernist since then. Kvällen, Sarajana. Och Stenborgs sjukhus. Vad är det? Vad sitter man här? Inte vet jag.
Sen så står det någon som ska hålla på med den här dörren. Akta så dörren kan stängas. Så.